Men vi har dig. Varmt välkomna hit till den här pressträffen på Harpsund. Det är ju minst sagt ett väldigt speciellt läge som vi befinner oss i Sverige. Krig i vårt närområde, ett krig som vi också är med och stöttar Ukraina i. Vi har ett säkerhetsläge i Sverige som har förvärrats ganska dramatiskt under den senaste tiden. Samtidigt som både skjutningar sprängattentat och bombningar inte alls verkar minska i styrka. Till detta då en hög inflation, ett tufft ekonomiskt läge för väldigt många. Och det är den miljön då som vi fyra samarbetspartier nu förhandlar och överlägger med varandra om den budget som ska presenteras senare för nästa år. Men det är ett speciellt läge och det är viktigt att ha med sig. Jag börjar med sammanfattningen av vad jag ska säga. Jag tänker ju ge en prognos för utvecklingen framåt. Men också tala naturligtvis om hur vi ser på läget här och nu. Om man ska sammanfatta den presentation jag har, så kan man säga att vi ser en konjunkturnedgång. Sverige går in i en lågkonjunktur under det här året och nästa år. Men att det ändå kommer en ljusning under 2025. Allt detta är naturligtvis fyllt med osäkerheter. Men det vi vet, det är att vi fortfarande befinner oss i en ekonomisk vinter, även om vi har några ljuspunkter. Så läget framåt är dystert, men vi är övertygade om att det går att ta oss igenom detta tillsammans. Det som är intressant också tycker jag, och det blir tydligare och tydligare, det är att olika delar av ekonomin går i lite olika takt. Dels i olika branscher som har väldigt olika utveckling. Men vi ser också en stark arbetsmarknad samtidigt som senaste BNP-utfallet på andra kvartalet, den här indikatorn rättare sagt, BNP-indikatorn, visade en ganska lite dyster nedgång. Väntat att vi det här året ska backa i BNP, men de här delarna med svag lågkonjunktur, en konjunkturnedgång, en ganska stark arbetsmarknad och inflation som ändå är fortfarande väldigt, väldigt hög, det är ju ovanligt minst sagt och kanske förbryllar en del. När vi nu presenterar och jag presenterar den här prognosen, så ska man veta, som jag har sagt tidigare för alla prognoser, jag höll på att säga att jag har nog SMHI också fått tänka på den här sommaren, det är stor osäkerhet kring prognoser. Det är många faktorer här som är osäkra när vi och andra gör prognoser för ekonomin framåt. Till exempel, hur länge kommer inflationen att hålla i sig? Hur lång tid tar det för den att gå ner? Det har ju varit mer trögrörlig än vad egentligen alla prognosmakare har trott. En annan väldigt tydlig osäkerhet är naturligtvis kronans försvagning och effekten av den. Men sen i det större perspektivet såklart geopolitiken. Det skulle man kunna ha en pressträff om bara det. Det finns så många osäkerheter runt om och det är allra närmast oss självklart kriget som Rysslands krig i Ukraina. Och hur det här utvecklas tillsammans också med det vi nu märker av det vi ibland pratar om Sverigebilden, men osäkerheten när andra länder och uppmanar och sprider bilder av Sverige som helt enkelt inte är sanna. Allt det här skapar osäkerhet. Men allra mest skulle jag ändå vilja säga att inflationens varaktighet, energipriserna, vad de tar vägen, och geopolitiken, där har vi de stora osäkerheterna. Jag vill stanna till lite grann vid inflationen av den mycket enkla anledningen att den höga kärninflationen är fortfarande roten till många av de ekonomiska problem vi nu ser. Den är roten till att bostadsinvesteringarna sjunker dramatiskt. Den är roten till att vi går mot en lågkonjunktur. Den är roten till att väldigt många människor kämpar med sin ekonomi. Att personer som tidigare inte alls kämpade men nu har betydligt högre boendekostnader ser sin ekonomi förändras väldigt dramatiskt. Det är inflationen som är roten till det här. Det får man inte glömma bort. Och det är därför som att det är så viktigt för mig och för regeringen att prioritera att vi bekämpar den. För om den inte kommer ner så kommer det att skapa problem i samhällsekonomin. Till exempel riskerar tillväxt och svenska jobb. Men självklart också påverkar människors liv och vardag. Så att kärninflationen är fortfarande hög. Ljuspunkten då är ju ändå att vi tror och vi gör bedömningen att den högsta nivån ligger bakom oss. Vi har sett flera månader neråt.
sista månaden sidledes. Men vi tror och ser i vår bedömning och andras bedömning är ju att inflationen kommer att gå ner. Och då behöver vi fortsätta med att vara ansvarsfulla och återhållsamma i ekonomiska politiken. Riksbanken har aviserat ytterligare räntehöjning, men de har ju haft en åtstramande penningpolitik. Och alla parter i ekonomin, till exempel arbetsmarknadens parter, de tog ett ansvar. Och jag vill att alla andra parter också ska göra det. Men det här är ändå, och det går inte att komma ifrån, utfallet här med en hög kärninflation. Det är fortfarande ett problem här i Sverige, men det är också ett stort problem runt om i världen. Inflationen finns nu i hela ekonomin. När vi pratar om inflation för ett och ett halvt år sedan så var det ju mycket energipriserna först och främst. Men nu ser vi att inflationen finns i hela ekonomin. Och särskilt på slutet, tjänstesektorn och tjänstesektorn har ju drivit inflation. Alldeles här, som ni kanske ser, men energi ligger till och med liksom på nedsidan här. Men vi vet väldigt lite om vad som händer med energipriserna framåt. Bedömningen är att det inte kommer att bli som förra vintern. Att det då sprider sig till hela ekonomin, det beror också på den här trögrörligheten, naturligtvis. När energipriserna och räntekostnaderna får genomslag så påverkar det också prisbilden och kostnadstrycket. Då ska vi se. I omvärlden kort bara. Så som jag sa, den är fortfarande hög på många ställen. USA ligger lite före oss och lite före kurvan. Det är också delvis andra orsaker till inflation. Men i hela EU och europeiska länderna så är ju genomsnittet hyfsat hög. Men vi har en stor också spridning mellan länderna. Men när jag träffar mina kollegor så är inflationen fortfarande en fråga som vi pratar om allra mest. Förutom kriget i Ukraina. Om vi då tittar framåt och ser på prognosen av inflationsutvecklingen. Jag har en geting med mig här som har varit med hela tiden. Hoppas den är lika snäll som den verkar. Så ser vi ändå då, som jag sa, att det ändå verkar bita det vi gör tillsammans. Det vill säga att den nu börjar komma ner. Och vi förväntar oss en lägre inflation då 2024. Där KPIF enligt vår bedömning kommer ligga ungefär på 2,7. Och vad grundade vi den prognosen på? Ja, bland annat då lägre bidrag från energipriserna. Att penningpolitiken ändå har stramats åt. Och det kommer att leda till att hushållen ändå konsumerar mindre. Hittills har ju hushållen haft en ganska hög konsumtion. Den har minskat absolut. Men den har ändå varit högre kanske än förväntat. Och det beror bland annat på ett högt sparande genom åren bakåt. Men som sagt, stor osäkerhet. Det här är den prognos som vi nu har. Och att ändå till 2025 att KPIF kan vara nere på runt 2%. Det här vet ni mycket väl. Styrräntorna har höjts i snabb takt. Har man varit med länge, som jag har varit, så kan man ena sidan säga att räntorna kanske inte ser höga ut och känns höga. Men den här takten i räntehöjningarna har ju varit brutala för väldigt många hushåll. Har man levt 10-20 år med låga räntor och tänkt att den här inflationsmiljön kommer vi alltid ha. Då har man vant sig vid det här konsumtionsmönstret och sätt att leva och investeringar i företag. Så helt plötsligt så stiger räntorna snabbt och får ju det självklart konsekvenser. Och Riksbanken har ju också aviserat ytterligare höjning. Någonting om kronan. Det är ju verkligen en sak att också att diskutera. Man kan väl säga att den här bilden visar en mer långsiktig trend. Jag ska säga någonting om korta sikten. Jag förstår att det är lite svårt att se. Men om man tittar lite långsiktigt här, så från 2013 faktiskt och framåt, så har nu liksom svenska kronan försvagat trendmässigt. Däremot så är det så att de senaste månaderna så har det gått liksom ganska dramatiskt ner, eller den har försvagats mer än vad någon riktigt hade väntat sig. Och det finns ju naturligtvis olika orsaker till att kronan försvagas. I början så handlar det ju väldigt mycket om att till exempel hösten 22 och början på 23, att det var liksom ränteskillnader mellan länderna, alltså mot utlandet, som försvagade kronan. Men sen finns ju andra helt troliga och mycket troliga förklaringar. Till exempel att det finns Sverige en liten ekonomi, en egen valuta. Där också det finns oro runt om i världen för allt ifrån fastighetssektorn, högt belånade hushåll. Men också att vi just nu befinner oss i ett väldigt tufft säkerhetsläge. Allt det här nu då leder oss fram till att vi
konstaterar att svensk tillväxt kommer att utvecklas svagare än väntat. Och att vi då når här en lågkonjunktur som då sträcker sig fram till 2025. Till vänster är BNP-indikatorn, det vill säga skillnaden här mellan nominell och... men nu tappar jag ord. Förlåt, kom igen. Ja, jag kommer tillbaka. Tack så mycket. Potentiell och faktiskt BNP. Tack så mycket. Jag uppskattar det, Fredrik. Och att vi ser ändå att vi kommer att ha och vara i en lågkonjunktur här åren framöver. Det är dystert, jag vet. Men det är det som prognosen är. Och det är det också som gör att jag säger att vi fortfarande befinner oss i en ekonomisk vinter. Och att vi väntar göra det framöver. Det finns flera orsaker till det här tappet i år. För det är ju större än i många andra länder. Det vill säga att vi då har en negativ tillväxt beräknas vi ha. Det här är en viktig faktor. Idag kommer det dessutom nya siffror som visar bostadsbyggandet. Med låg och lägre efterfrågan på att köpa bostäder, med höga finansieringskostnader och höga produktionskostnader, så blir ju inte kalkylen sån att många företag nu satsar på att bygga nytt. Man håller tillbaka och avvaktar. Och det här är också viktigt att säga. Även här är ju inflationen och inflationsbekämpningen det allra viktigaste medicinen. Om vi dämpar inflationen, räntorna kommer ner, så kommer det här ta fart. Men det här är en del som tynger tillväxten tillsammans då med hushållens konsumtion och mycket räntekänsliga hushåll. Där vi är högt belånade med korta räntebindningstider. Och det var den här bilden som Fredrik talade om. Här är den bilden som jag då ville visa med lågkonjunkturen. Den faktiska BNP och potentiella BNP som visar att vi då befinner oss i en lågkonjunktur och att det faktiskt är att vårt resursutnyttjande inte är så högt som det skulle kunna vara. Det här är ändå värt också att bara stanna till vid att arbetsmarknaden är så mycket starkare än väntat. Det är faktiskt så att sysselsättningsgraden den är på den högsta nivån nu sedan början av 90-talet. Och det finns många skäl till det, säkert, men något överraskande. Men en orsak och en hypotes ändå när jag möter företagare små som stora är att man också har liksom, man vill behålla kompetens. Man ser att det här kommer att gå över, man tror att det kommer att vända och man vill inte släppa personal. Det gjorde man under pandemin i många fall och fick inte tillbaka människor. En slags hoarding, som man säger, labor hoarding. Andra faktorer är ju att många branscher går ju väldigt bra. Det var en stark global efterfrågan i många av våra exportföretag. Så att arbetsmarknaden är stark och den drivs först och främst, mycket glädjande, av utrikesfödda män som nu, och kvinnor, men framförallt män som nu kommer i arbete som förut har stått utanför. Men med det sagt, vi väntar oss ändå med lågkonjunkturen, med en något tillbakahållen konsumtion och andra delar att den kommer att sjunka något, men ändå inte öka markant. Det här är en bild som visar våra fallande reallöner. Det är det här löntagarna känner av inflationen. Att en fantastisk reallöneökning under liksom en bra lång tid har verkligen bara, vi har helt enkelt tappat den på grund av inflationen. Och det här är återigen bara liksom undersöker varför det är så viktigt för mig att fokusera på inflation. Vi fokuserar på mycket annat och det kommer ni märka budgeten. Men budgeten som helhet måste stötta ekonomin, vara återhållsam och inte driva på inflationen. Och den här utvecklingen hoppas vi verkligen ska vända så fort som möjligt. Och det kan man göra om inflationen dampas och ekonomin kommer igång igen. Låt mig bara säga något också. Det är ju inte bara hushållen som märker av en tuff situation. Det gör även välfärden. Kostnaderna drivs upp både i kommuner och regioner när inflationen är hög. Och särskilt faktiskt nästa år. Och det handlar ju bland annat om att vi väntar att inflationen sen kommer ner. Här har man höga pensionskostnader men också höga kostnader i verksamheten. Och vi vet att välfärden är hårt ansträngd.
Vårt besked är, även om jag inte nu kommer att berätta om budgeten, men som jag sagt tidigare, vi kommer inte lämna välfärdens verksamheter i sticket. Det kommer att vara tufft både för hushåll, välfärd och många andra under företag under tiden framöver. Men man kommer inte lämnas i sticket. Välfärdens verksamheter kommer att behöva stöd. En annan väldigt viktig del för våra fyra samarbetspartier, det är också att det här säkerhetsläget kräver resurser. Det handlar om att bygga upp försvaret. Det handlar också om att stärka den inre säkerheten med polis och andra delar, säkerhetspolis och andra delar av rättsväsendet, för att man ska kunna vara trygg i Sverige. Och vi måste vända brottsutvecklingen. Så det är uppenbart så att det finns stora behov mitt i den här situationen. Och i detta säger jag att vi ändå måste vara återhållsamma. Att inte ha en budget som driver på inflationen. Vår plan ligger fast. Väldigt tidigt så var mitt budskap att tre delar i en plan. Först och främst bekämpa inflation, stötta under tiden hushåll och välfärd. Så att vi kan ta oss igenom tiden, men gör det på ett ansvarsfullt sätt. Men fortsätt också att återupprätta arbetslinjen så fler får en egen lön. Så att fler kommer i arbete, så att fler faktiskt kan vara med och bidra till tillväxt. Och den tredje delen som man måste ha ögonen på både på lång och kort sikt. Strukturreformer som gör att svensk ekonomi kan växa igen. Och det jobbar vi med både på lång och kort sikt. Inriktningen för den budget som vi kommer att presentera och jag kommer att lägga fram den 20 september till Sveriges riksdag. Den har de här tre övergripande rubrikerna. Det handlar om en uthållig inflationsbekämpning. Det handlar om stöd till hushåll och välfärd, men också förstärkningar där det så väl behövs. Och jag är väldigt glad över de förhandlingar och överläggningar som vi har och har haft. Och de har gått bra. Och vi är väldigt överens om att vi ska lösa de här stora uppgifterna bit för bit och steg för steg. Reformutrymmet då. Några av er har väntat just på den här siffran om ni inte redan hade den. Reformutrymmet för nästa år, det kommer att vara 40 miljarder. Det är ett reformutrymme som vi ser där vi når och ligger i linje med överskottsmålet. Ett reformutrymme som inte kommer att spä på inflationen. Men ändå kommer att göra väldigt stor nytta i många av de verksamheter som jag just har nämnt. Och också göra nytta för många hushåll. Jag kommer inte säga något mer om budgeten just nu, utan det här är reformutrymmet. Och sen kommer jag att återkomma såklart i alla olika delar av denna. Där tror jag att jag kan sätta punkt. När det gäller kronan och dess försvagning, så att säga, ser du någon risk att inflationen kan, så att säga, sticka upp igen med tanke på den svaga svenska kronan? Absolut, och den gör ju delvis det. Alltså en del av den inflation som vi nu möter är ju importerad inflation. Kronan är svag och vi importerar på det sättet liksom inflation. Så blir det ju också på grund av kronförsvagningen. Så det här är ju liksom, ja, en del handlar ju om detta. Sen handlar ju inflationen också om att det pågår ett krig, att vi har liksom problem med energikostnader och annat. Men när kronan är svag så importerar vi också inflation. Det vi kan göra, och det vi tillsammans eller på så här kan göra, ska inte jag ge er någon råd här. Men det jag gör är ju såklart se till att vi har ordning och reda offentliga finanser. Att vi gör det vi kan för att öka produktivitet och konkurrenskraft. Jag menar att kronan är undervärderad. Vi har stabila, robusta offentliga finanser. Vi har starka svenska företag som är mycket lyckosamma. Vi har alla fundamenta för att ha en starkare krona. Och de flesta bedömare gör ju också, säger ju egentligen samma sak, att den är undervärderad. Så att jag kommer ihåg, jag visar den här bilden nu på kronkursen 2011-12. Då var väldigt många bekymrade över att den var så stark. Exportföretagen hade ganska tufft då. Och nu är vi mer bekymrade såklart över att den är så svag. Men vår bedömning är ändå att den kommer att stärkas på sikt. Men just nu är det många faktorer tillsammans som försvagar den. Då kör vi SVT. Jo, jag tänkte ha en fråga om, alltså, hur, om du skulle kunna beskriva hur pass expansiv, eller om den inte är det, finanspolitik det här är. För 40 miljarder är ju inte särskilt mycket, antagligen man jämför med den inflation som har varit under det här året till exempel.
kanske når upp till hälften. Många kommuner och så vidare har ju väldigt höga kostnader. Är det här ens en kompensation för den inflation som vi har haft? Det viktigaste jag kan göra för både kommuner och regioner är att se till att vi inte driver en expansiv politik som där vi liksom medvetet går med stora underskott och lånar pengar. Då blir det ju ännu mer problematiskt för kommuner och regioner åren som kommer. Men den här budgeten, som jag kommer att återkomma till längre fram, kommer vi ha stöd bland annat såklart till välfärdens verksamheter. Men som jag sa, vi ligger i linje med överskottsmålet, och det betyder också att den kommer att vara i princip neutral. Men återhållsam i bemärkelsen att trots att vi har en lågkonjunktur så har vi inte en expansiv budget. För det skulle ju driva på inflationen och öka kostnaderna för både människor och för välfärdens verksamheter. Kan du ge en beskrivning av hur, så att säga, hur expansivt, hur mycket hade du velat satsa? Tidigare har du ju sagt att du har varit bakbunden i inflation och så vidare. Om du nu visste vad inflationen skulle vara framöver, att den kommer att falla, hur mycket hade du velat satsa för att, så att säga, kompensera för den höga inflationen som vi har haft? Men självklart skulle vi gärna kompensera mycket mer, men det går ju inte. Därför att man kan inte spendera sig ur en hög inflationsmiljö. För det är som att kasta pengar, eller rättare sagt kasta bensin på en inflationsbrasa. Pengarna brinner upp, brasan blir större, men liksom pengarna är inte värda någonting. Det är därför, så att egentligen är det ju inte bara bakbundenhet. Det är ett väldigt aktivt beslut att bekämpa inflation. Samtidigt som vi faktiskt, det kommer ni märka när ni ser den här budgeten, prioriterar viktiga områden som Sverige har stora behov av mer resurser till. Så att jag är väldigt fast besluten om att vi ska ta oss igenom alla de här delarna. Och vi har ett säkerhetsläge som är tufft, ett ekonomiskt situation som är tufft. Vi kan ta oss igenom, det finns ljusglimtar, men vi är verkligen inte igenom än. Så hålla i och hålla ut och göra det bästa av situationen. Då kör vi Dagens Nyheter. Ja, ni har ju remitterat ett antal skattesänkningar och skatteförändringar här. Med ett reformutrymme på 40 miljarder kronor, vad finns det för utrymme för att ytterligare ett jobbskatteavdrag som kostar 10 miljarder kronor? Det var en väldigt specifik fråga, och när budgeten presenteras så kommer jag också berätta om alla delar, om det är skattesänkningar eller inte med. Generellt så är det ju så att man kan både använda reformutrymme och annan finansiering för att liksom hålla det neutralt på det sättet. Och vi återkommer. Vi har haft bra diskussioner om allt från skatt till välfärd till många, många andra saker. Och var vi har landat och vilket år och när det kommer att landa, det återkommer vi till. Hur ser du på att den höga inflationen leder till att brytpunkten för statlig skatt räknas upp på ett sätt som, så att höginkomsttagare kommer att få lägre skatt vid årsskiftet? Just indexeringarna som vi nu har blivit väldigt väl medvetna om beslutades i en miljö där vi hade låg inflation. Och det påverkar olika delar. Garantipensionärer får betydligt mer pengar. Även alla som betalar skatt har något mer. Och olika indexeringar har vi för olika delar av ekonomin. Det är så det är. Det är så inkomstlagen ser ut. Och vi återkommer som sagt var med alla våra delar i budgeten längre fram. Kör vi Sveriges Radio. Jo, du sa att ni ligger i linje med överskottsmålet, och så sa du att ni för en neutral finanspolitik. Den viktigaste indikatorn på det är ju strukturellt sparande, men det finns inte med i er tabell. Vad hamnar ni på för strukturellt sparande? Vi har fortfarande överläggningar och allt är inte klart. Men i den stora dragen så är det kommer att landa runt 40 miljarder, och det kommer att vara strukturellt sparande i enlighet med överskottsmålet, och det betyder alltså 0,3. Aftonbladet, Björkman. Jo, ni gör ju en lite annorlunda bedömning än vad Konjunkturinstitutet gör. För de har gjort bedömning 45 och så 25 direkt till hushållen. Av 40, vilken andel går direkt till hushållen? Och en annan fråga också. I det här läget som vi har med den här inflationen, om den håller i sig, vilka insatser är ens möjliga att kunna vara påtänkta vad gäller just insatser till hushållen? Ja, KI och vi gör en delvis annan bedömning, men de säger också att det är 140 miljarder på 4 år. De konstaterar också när de lägger 45 miljarder att det inte når överskottsmålet. Och de säger då, som jag sa, eller som du också sa, att det blir mindre de andra åren.
Vi har landat i 40 miljarder därför att det når överskottsmålet och sen får vi ta de andra åren framöver. Men de skrev också i sin sista rapport att det är en viss osäkerhet kring detta beroende på inflation och inflationsbekämpning. Så att det, vi har landat på 40 och jag känner mig väldigt trygg med att det är en bra och ansvarsfull, ett ansvarsfullt reformutrymme. Både i bemärkelsen att vi inte spär på inflation men kan göra viktiga saker och reformer. Andelen, det återkommer vi till. KI gör prognoser och är ju inte regering, utan KI är en myndighet. Vi är regering, tar ansvar för helheten och jag återkommer med alla delar framöver helt enkelt. Både vad gäller hushåll och välfärd och helt andra saker också. Då går vi över till enskilda.